med att ligga. Så lönen här, vad blir det i timlön? Det är väl ungefär det vi har pratat om. 8000 delat till 174. 45. Nu kan vi jobba lördag också, så att det kan vara avtalslöst, det kan vara avtal som är felaktiga eller felaktiga delar och sådär. Men det vi gör nu i det här läget, nu åker vi hem på kontoret och så sen sätter vi oss där och så går vi igenom det hela. Det är fina människor, bra människor och så, men tyvärr är en dålig självkänsla när det gäller deras rättigheter.